Tack, herr talman. Skogen är fantastisk och det är skönt att skog är hett på den politiska agendan. Det är det såklart för att den erbjuder oss rekreation, det innebär oss jaktmöjligheter. Den innebär en stor möjlighet för bevarandet av den biologiska mångfalden. Samt att bygga mer klimatsmart och att få rimliga kolsänkor som hjälper oss i den stora klimatutmaningen. I det här gäller att vi får en balans framöver som gör att ingen del av de här faktorerna kommer att dominera de andra. Det gäller också att vi hela tiden har ett ansvarstagande i att se att skogen ser väldigt, väldigt olika ut. När delar av Europa har avskogat sig själv under århundraden eller för årtusenden sedan, så har vi i Sverige numera för vart avverkat träd så planterar vi två nya. Det innebär att vi de senaste 100 åren har mer än fördubblat vår skogsmassa i Sverige. Samtidigt som vi bevarar mer av skogen för biologisk mångfaldsvärden och vi också får ut mer av skogens material som gör att vi kan ersätta fossilbaserade material i både byggnation och i kemikalieindustrin. Här har vi en möjlighet för framtiden. Det gäller att se till att vi inte fäller krokben för oss själva. Tack.